när jag satt precis är repetitionsbilder från föreställningen Jag och Robot. Vad vi jobbar med här i det här, ja, på den här klippen är ljud, olika ljud. Merad för att ge ifrån så olika ljud i olika situationer. Till exempel, man kan skaka den så här, så ger den ifrån sig ett ljud. Och den har också olika knappar som också är programmerade. Det där är en ko. Ett får kanske, får. En get kanske. Apa. Ja, jag vet. Någon av det där, det där är nog ett får. Det där är nog en get, tror jag. Så samma ljud betyder olika saker beroende på vilket sammanhang man hör. Det här kan ju vara. Det här kan vara ett fel, kanske. Det kan också betyda att man gör bort sig någon trick på datorn. Mm. Det där kan låta som sommar, för exempel. Det kan låta som kli. Att man får välja massa trådar på natten. I källan, för andra. Eller så luktar det blommor. Det var två ljud, var det? Trådde det där? Ja. Skriva sen. Var det låtsasväggsaken? Jag har lagt den här borta. Den robot som ser ut som en människa, så tittar vi väldigt intensivt på den och tror att den ska kunna säga någonting om oss själva.